Klimatrörelsen radikaliseras. Det är naivt att föreställa sig att vi kan på något sätt vinna den striden utan väldigt radikala metoder. Men vänsterns stöd är orubbligt. Och jag skulle snarare bara vilja göra salut. Vad har egentligen hänt med Greta Thunberg? No, whatever they're doing inside there! Kan man rädda klimatet genom att krossa kapitalismen? Dismantle capitalism. Och vad händer med ett land som välkomnar icke-demokratisk samhällsomstörtning? Perhaps the consequence is that every day is a vacation. Dessa frågor tar jag upp i veckans video om ekofascism. Uppskattar du mina filmer så hjälper du mig att kunna fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här nedanför. Det är endast tack vare ert generösa och frivilliga stöd som jag kan fortsätta att utveckla denna kanal. Så ett stort tack till alla de av er som bidrar. Idag talar jag om radikalisering, retorik och revolution. Häng med! Jag tänker inte. Då får vi lyfta det då. Ja, Greta Thunberg har tillsammans med andra klimataktivister börjat demonstrera framför riksdagshuset igen. Den allt mer radikala klimataktivisten Greta Thunberg demonstrerade dock inte bara framför riksdagshuset utan blockerade tillsammans med ett 20-tal andra personer riksdagens båda huvudingångar. Vi är ett gäng ungdomar som har fått nog och som nu blockerar ingångar till riksdagen. Upplevelsen av att ha fått nog antas alltså vara nog för att blockeringen av riksdagens huvudingångar ska betraktas som legitim civil olydnad. Detta görs med hänvisning till att man uppfattar klimatet vara vår tids viktigaste fråga. Vi ser det som en demokratisk skyldighet att som medborgare i en demokrati att agera när de folkvalda agerar på ett sätt som direkt orsakar skada och utsätter folk för risk och för sin säkerhet och sina liv. De genomförde en helt vanlig civil olydnadsaktion och jag skulle snarare bara vilja göra salut åt de här ungdomarna, de här klimataktivisterna som engagerar sig i vår tids viktigaste fråga. Det är dock ingen som ifrågasätter aktivisternas engagemang, utan endast hur deras åsikter kommer till demokratiskt uttryck. Aktivister hänvisar gärna till historiska exempel på framgångsrik civil olydnad för att rättfärdiga sina egna handlingar. Exempel på detta kan vara hur Storbritanniens suffragetter vann kvinnlig rösträtt genom att bland annat kasta stenar i skyltfönster, eller hur medborgarrättsaktivisten Rosa Parks bröt mot Alabamas apartheidlagar för att vinna jämlikhet för afroamerikanska medborgare. Dessa jämförelser haltar dock, eftersom både suffragetter och medborgarrättsaktivister krävde att staten skulle sluta förtrycka dem, medan klimataktivisterna kräver att staten ska styra andra människors liv enligt deras egna övertygelser. I mean, the time for small steps in the right direction is gone. What we need now is drastic changes, and that will only happen if we have massive pressure from the outside. Vad klimataktivisterna kräver är ingenting mindre än ett kullkastande av hela den västerländska världsordningen. Denna radikalism försvaras ytterst med hänvisning till jordens undergång, vilken man huvudsakligen menar orsakas av fria marknader och av fria val. Detta innebär att klimatradikalerna företräder en moraliskt helt svartvit verklighetsbeskrivning som påminner mindre om civil olydnad och mer om auktoritär ekofascism.
We must urgently dismantle capitalism. We let capitalism morph into something monstrous. And fairy tales of eternal economic growth. Degrowth is a downscaling of production and consumption. Downscaling of production and consumption that is democratically planned. Att miljörörelsen uppfattar den fria marknaden som sin stora fiende är knappast någon nyhet. Men det hätska sammelsurium av eskatologi, demonisering och identitetspolitik som nu uttrycks av Gretas organisation Fridays for Future kan inte betraktas som någonting annat än auktoritär vänsterpopulism. Det katastrofala klimatscenario vi nu lever i är resultatet av århundraden av kolonialt utnyttjande och förtryck, extraktivism och kapitalism, en i grunden bristfällig socioekonomisk modell som omedelbart behöver bytas ut. Kolonisatörer och kapitalister är hjärtat i alla de förtryckande system som orsakat klimatkrisen. Den rikaste kapitalistiska 1% måste hållas ansvariga för sina gärningar och avsiktliga okunskap. Deras profit är vår död. Deras profit är vårt lidande. På samma sätt argumenterar Lunds universitets humanekolog Andreas Malm för statligt övertagande av oönskade företag. Vi kan inte ha företag som ExxonMobil, Chevron, Total, Shell, BP. Alla måste tas över och läggas ner och omvandlas till någonting annat. Det centrala kravet som måste resas här är att de här företagen tas över och nationaliseras, socialiseras och tvingas att avbryta sin olje- och gasproduktion omedelbart. Malm får stöd för denna tes av sin universitetskollega Timothy Parikh, som är postdoktor på Ekonomihögskolan vid Lunds universitet och som specialiserat sig på så kallade avväxtfrågor. Instead of a capitalist economy, we want that post-growth economy to be a well-being economy. So an economy that is organized around the satisfaction of concrete needs. Notera att den klimatradikala rörelsen alltså konsekvent framför krav på en planerad ekonomi som är organiserad åt var och en efter behov. Denna formulering är alltså identisk med Karl Marx principbeskrivning av en kommunistisk samhällsordning. I Tyskland kritiserar flera politiker den internationella klimatorganisationen Fridays for Future och den svenska klimataktivisten Greta Thunberg. Särskilt stark kritik har en publicering i förra veckan på organisationens internationella sociala mediekonto fått, där bland annat västliga medier anklagas för att hjärntvätta folk. Att Greta Thunberg och flera av hennes organisationsmedlemmar via Fridays for Futures Instagramkonto nyligen anklagade västerländsk media för att hjärntvätta människor röjer en konspiratorisk och auktoritär verklighetsuppfattning där åsikter de själva inte håller med om uppfattas som otillbörliga hot, vilka måste angripas. Detta auktoritära förhållande till media speglades även av det svenska Miljöpartiet år 2021 när ett 30-tal högt uppsatta partifunktionärer krävde miljöpartistisk styrning av public service. Miljöpartisterna anförde krav på ett dagligt 15 minuter långt klimatsegment i Aktuellt samt att Sveriges Radio i varje sändning skulle rapportera om vad vi måste göra snarast för att undvika den slutliga kollapsen för klimatet och naturen. Motionen avslogs av partistyrelsen, men att den skrevs är inte alls, som Sveriges Televisions VD Hanna Stjärne skriver, häpnadsväckande, utan speglar bara den gröna rörelsens auktoritära syn på kommunikation. Klimataktivisternas benägenhet att sätta de egna frågorna över demokratin speglades nu i veckan
när Greta Thunberg och en handfull aktivister störde ordningen på flygbolaget SAS årsstämma genom att tala utan att ha fått ordet. Vi är en grupp aktivister som står utanför SAS huvudkontor under deras årsstämma och några aktivister ska även in på årsstämman. Den så kallade gröna omställningen av flyget som de pratar om är inget annat än ett luftslott, en myt. Greta Thunberg ställde en fråga utan att begära ordet. Hur SAS-styrelsen kan sova om natten medan folk, enligt henne, redan dör av klimatkrisen. Stämningen var hätsk mellan aktivisterna och övriga deltagare på stämman i Solna. Flera privatpersoner bad aktivisterna att lämna lokalen och respektera dagordningen. Greta Thunbergs flytt från att demonstrera vid riksdagens sida till att blockera riksdagens entréer speglar den gröna rörelsens övergång från att försöka påverka demokratin till att försöka köra över demokratin. Vi ser det som en skyldighet att när vi befinner oss nu i ett planetärt nödläge så måste vi agera. Föreställningen om detta planetära nödläge växer nu inom den radikala gröna rörelsen, där de egna lösningarna upplevs vara så oumbärliga att man nu är beredd att åsidosätta själva demokratin. Det är på denna linje som den miljöpartistiska Europaparlamentarikern Per Holmgren år 2009 svarade “Jag skulle snabbt avskaffa alla val” på frågan vad han skulle göra om han själv blev statsminister. Holmgren drog förvisso tillbaka sitt uttalande efter omfattande kritik, men uttryckte år 2018 ånyo stort intresse för tänkande utanför boxen när den radikala filosofen Torbjörn Tännsjö argumenterade för en global klimatdespoti. På snarlikt sätt betraktar statsvetaren Filippa Werner Sellbjer det i Dagens Nyheter som ett mycket stort problem att staten inte styr väljarnas vilja. Om väljarna inte vill stoppa klimatförändringarna, hur ska det då gå till? Eller med andra ord, vem har egentligen ansvar för vad väljarna vill? Vurmen för denna typ av statlig styrning av medborgarna uttrycktes även av det miljöpartistiska språkröret Per Bolund, som var den enda i partiledarutfrågningen år 2022 som var beredd att införa lockdown-liknande inskränkningar av människors rättigheter för att minska utsläppen. För under coronapandemin så har ju ni politiker infört inskränkningar i våra fri- och rättigheter. Så frågan är, skulle ni vara beredda att införa liknande begränsningar, till exempel när det gäller bilåkning eller flygresor, för att minska utsläppen? Den som tycker det, upp med en hand. Samma attityd speglas även i Greta Thunbergs växande politikerförakt. Till exempel när hon under en klimatkonferens år 2021 angrep folkvalda med både svordomar och tillmälen. No more blah blah blah. No more whatever they're doing inside there. Denna egenmäktiga attityd ställer den egna rörelsens frågor över demokratin och speglas även i det ökande antalet allvarliga sabotageaktioner som just nu genomförs av klimatradikaler. Sammandrabbningarna mellan gröna radikaler och ordningsmakten blir nu allt fler och allt intensivare. A movement for climate and social justice. What happens in Lützerath doesn't stay in Lützerath. Denna radikalisering har under lång tid både öppet beskrivits och uppmuntrats inom den klimatradikala rörelsen. En väldigt viktig trend är rörelsens radikalisering. Både retoriskt och ideologiskt, till exempel när Greta Thunberg rör sig mot explicit antikapitalistiska positioner som hon gör nu. Men också taktiskt, praktiskt, när olika rörelser, Just Stop Oil i Storbritannien, Letzte Generation i Tyskland och så vidare, experimenterar med taktisk eskalering. Och de här trenderna tror jag kommer att förstärkas, därför att det är väldigt svårt att se någon annan utväg än att klimatrörelsen radikaliseras. Detta klipp visar Letzte Generation, som är en av de radikala grupper som Malm nämner. Menschenhungern, Menschenfrieren.
passieren. Menschen sterben. Wir sind in einer Klimakatastrophe. Denna typ av egendomsförstöring och ordningsstörningar eskalerar nu inom hela den radikala gröna rörelsen. Climate activists blocked streets in central London on Monday, kicking off 2 weeks of planned protest against inaction over climate change. Several of them were arrested, including 2 men who had chained themselves to a van. There's a gentleman who's climbed on top of the plane. This is to just shout out to everyone that we're in a climate emergency. He's so brave. He was crying and very frightened, but he decided these things have to happen. Någonstans så tänker väl makthavarna, hur ska vi göra för att få bort dem från gatorna? Och då, istället då för att göra det enklast tänkbara att återställa våtmarkerna som vi vill. Vi blir ju desperata och frustrerade, så att, vad ska vi göra? Bestörtningen över att politiker inte gör som klimataktivisterna vill anses helt enkelt legitimera sabotageaktioner med potentiellt livshotande konsekvenser för andra människor. 10 personer har idag begärts häktade efter en klimatprotest. En ambulans under utryckning fastnade i köerna som sträckte sig flera mil. Personerna begärs häktade misstänkta för sabotage. Det här uppger Solna tingsrätt för TT. Den radikala klimatrörelsen anser sig alltså ha rätten att kullkasta världsordningen med odemokratiska medel och legitimerar detta genom att framställa sin egen nya världsordning som en grön utopi. Gemensamt för hela den klimatradikala rörelsen är att samhället efter den radikala omställningen framställs som en harmonisk, vacker och rättvis utopi. Till exempel beskriver avväxtspecialisten Timothy Parikh en mindre och långsammare ekonomi som en sötare ekonomi. But a smaller, slower economy could also be a sweeter economy. På samma linje uppmanar statsvetaren Filippa Werner Sellbjer politiker att nyttja den mobiliserande potentialen i utopins löfte för att skapa stöd för klimatradikala åtgärder. Ytterligare ett exempel är när Klimatpolitiska rådets nuvarande ledamot Annika Nordlund år 2015 beskrev den regressiva omställningsekonomin som en veritabel Bullerby-idyll med inslag av permanent semester. I think we need to question the qualities of modern life and also question if progress always is the way forward. Perhaps we instead need to live more like we did before. So maybe modern society and we who live here can learn from the past. Maybe progress is to look back in time. And perhaps the consequence is that every day is a vacation. Även Sveriges Television har återkommande framhållit just denna typ av regressionsestetik som ett moraliskt och närmast spirituellt ideal. Jag stängde av varmvattnet för jag tyckte inte att jag behövde det. Men du startar ugnen en gång i veckan? Ja. Så ni har alltså ingen elräkning alls? Nej, det har vi inte. Det känns jätteskönt, jättebra. Du har inget rinnande vatten, du har inget kylskåp. Nej, man får pumpa. Sen har jag rinnande och maten förvarar jag i en grop i golvet. Men det här är drömmen, tycker jag. Hur är det att leva så här utan el i huset? Mysigt, ska jag säga. De sakerna man kan göra för sig själv här, alltså hugga ved eller gå ut och plocka potatis eller någonting. Det är liksom, det är jobbigt, men det ger stor belöning. Som frihetligt sinnad bör man vara återhållsam med att ha synpunkter på andra människors livsstilsval. Men ett klargörande kan ändå vara på sin plats här. För 1800-talets torparliv var på inget sätt en pastoral semesteridyll där människor kunde varva ner och leva i harmoni med naturen. Tvärtom
var denna tid en i stort sett ständig kamp på liv och död. Utöver detta är en samhällsekonomi som baseras på lantlig självhushållning en ekonomisk omöjlighet eftersom dagens antal människor i behov av uppvärmning, sanitetsfunktioner och en sammansatt kost vida överstiger vad landet kan bära utan modern infrastruktur och skalekonomiska försörjningskedjor. Att med våld, egendomsförstöring och sabotage köra över demokratin för att krossa de marknadskrafter som upprätthåller samhällets själva försörjning kommer inte att resultera i en spontan utopi med sötare ekonomi. Det kommer att resultera i omedelbar massdöd med en global ekologisk katastrof som konsekvens. Med detta sagt vill jag uppmana alla demokratiskt sinnade personer att konfrontera den ekofascistiska rörelsens radikaliserade framväxt eftersom den är destruktiv både för människor och klimat. Klimatkamp är klasskamp. I åratal har härskarklassen, primärt genom företag och regeringar i det globala nord, dominerade av rika vita heterosexuella cismän, utövat makt man erhållit genom kolonialism, kapitalism och patriarkat, vit makt och utsugning för att förstöra planeten utan ånger. Detta hetska snömos av identitetspolitiska floskler står att läsa på Friday for Futures egen webbsida. Det är därför hög tid att den urskillningslösa kanoniseringen av Greta Thunberg ersätts med en nykter granskning av den vänsterextrema kamprörelse som hennes klimatstrejk degenererat till. Det demokratiska bemötandet av de ekofascistiska radikalerna måste nämligen göras av omsorg för såväl demokrati som klimat. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i frågan, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag bekämpar fascism även om den är ekologisk. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.